Stockholms Nördfestival, epilogen på liveåret, och vi samlar ihop alla spel som varit under året som vi tyckte om var bra, och så kör vi en helg under och kör bara spel i Stockholm. Så kom på det om ni gillar att spela live och spel. Tidigare spel har varit massa olika teman. Om ni känner att ni vill gå hem och spela ett litet mini-live eller ett friform i ert vardagsrum, vi har över 100 av dem där på vår hemsida, så det är bara att gå hem och ladda ner och spela. Så finns det en pdf i. Man kan också åka till Stockholm. Det är fredag, söndag man kommer. Och då är det på Långholmen, den här fantastiska skolan, sent i november. Det ingår mat, man får god vegetarisk mat. Och man spelar spel, hänga med sina kompisar. Ja, så det är vad man får göra. Kom i november så syns vi då. Tack så mycket.